Hej TikTok. Rapparen Segambino har mördats i Göteborg. Han sköts ihjäl i ett parkeringshus på Selma Lagerlöfs torg på Hisingen sent på tisdagskvällen, enligt uppgifter till Expressen. I maj vann Segambino pris för årets hiphop på Grammyskalan. Polisen utreder nu om mordet har koppling till den mångåriga gängkonflikten mellan norra och södra Biskopsgården, enligt Expressens uppgifter. Segambino ska ha kopplingar till den norra grupperingen, enligt uppgifterna.